Men Anton, du skrev en kommentar om MGI och deras refinansieringsprocess. Jag fattar ingenting. Kan, kan, kan du du det för mig i ett nötskal? Ja, utan vidare, så det är ju, handlar ju i princip om att de gav ut en ny obligation mm. äh, på 225 miljoner euro. Ja. Äh, I samband med det här då, så tog de ju en stor del av pengarna av den och återköpte av en tidigare obligation för ungefär 100 176 miljoner varför gör man det? No, motivationen företaget gav i, i sin äh, nyhetsmeddelande var att äh, tanken där är delvis att flytta framåt den här genomsnittliga löptiden på deras obligationer. Mm. Så den här äldre, äh, den skulle ha äh, gått ut i slutet av 2024, äh, medan den här nya är då senare i 2027. Uh, så har de även en, en, en obligation däremellan som, som går ut 2026. Mm. Så man skjuter på det här, att man, får, man köper sig mer tid, men hur är det med räntan då till exempel? Uh, no räntan på den här nya var Euro River tre månader plus uh, 7,25 procent, mm -hmm. vilket är högre än den, uh, den äldre obligationen. Ja, så jag föll av kärran här. Uh, no det är ju helt enkelt, uh, räntorna har stigit, så mm. det som man måste göra det, liksom, det är priset av att, av att refinansiera. Mm. Det betyder ju att uh, räntekostnaden kommer att vara lite högre. Mm. Uh, dock meddelar företaget också att de planerar att uh, köpa tillbaka mer av den här äldre. Så de har ungefär 60 miljoner euro ännu utestående av den här uh, äldsta obligationen. Just det. Så vi kan bra se att de har ganska stark kassaposition nu, mm. uh, så jag tror vi kan förvänta oss att de kommer att återköpa till av den här. Så so, slutresultatet är liksom egentligen plus minus noll, eller räknar jag Tänker jag fel? Um, då jag skulle säga att det, det är liksom en trade-off. Du får mer tid på att betala tillbaka de här lånen och du betalar lite högre ränta emellan. Mm. Um, uh, så sen, vad heter det? De har ju överhuvudtaget fokuserat lite på att vad heter det, få ner sin skuldsättningsgrad. Mm. Um, vi talade tidigare om det att de då i Q4 förra året sålde de sina kundfordringar. Mm. Uh, sen gjorde de ju också det här med Enad Global 7, var, var de ägde ungefär 8 procent av deras aktier. Mm. Sen nu när Enad Global 7 har ju stigit 100 procent här på senaste mm. tiden, mm. Uh, driven av att de hade en, uh, en av deras uh, spel, heller, du kanske vet my, my singing monster blev en jättehit här på TikTok. Så det. Ja. Men det är ju kul cool att höra att, att MGI drar nytta av det. De kunde göra det, det var ju lite en uh, uh, tillgång som kanske inte hade riktigt plats på deras balansräkning nu. Mm. Så de beslöt då att, äh, att sälja sin andel av det här bolaget och fick in då ungefär kanske 18 miljoner euro. Mm. Vilket också då bidrar då att få nettoskulden ner lite. Att deras målsättning är att ha det här nettoskulden till EBITDA mellan 2 till 3 och efter de här Diverse åtgärder ligger de nu ungefär på 2,8. Mm. Så allt det här är ett led i att lite i balansräkningen och större fokus på den här själva annonseringsdelen istället för speldelen? Uh, ja, det kan man säga. Mm. Ja. Skulderna hade ju stigit för de hade gjort, lite, gjort en hel del företagsförvärv på senaste tiden, så nu tar de ta en liten andningspaus och försöker förstärka uh, balansen. Mm. Så du ser det här som vad ska man säga, neutralt, positivt? Ganska neutralt, det var ju som vi sa, att det är ju i något skede skulle du ju måsta uh, refinansiera de här lånen. Mm. Uh, om man ser som så som, anta, som är liksom, uh, den rådande utblicken, att räntorna kommer fortsätta stiga, mm. så finns det ju uh, logik i att sköta uh, det nu så snabbt som möjligt. Mm. Uh, men samtidigt är det ju att, att uh, räntekostnaderna kommer ju att stiga lite. Mm, tack Anton, nu fattar jag det här läget lite bättre.